Välkomna till Stortorget i Gamla stan och till oss på Nobelprismuseet. Jag heter Gustav Källstrand och jag jobbar med programverksamheten här. Nobelfesten innehåller så mycket som är spännande. Det är underhållning som är specialgjord, det är mat och dryck i världsklass, det är rörda pristagares tacktal och så är det kläderna. Jag kommer berätta mer om Nobelfesten, vi kommer få titta på utställningen, men vi börjar kvällens program med just kläderna. Vi ska träffa modedesignern Bea Sehnfeldt som ska berätta om när hon gjorde 2017 års mest omtalade Nobelklänning åt kulturminister Alice Bah Kuhnke. Alltså det var en ganska rolig beställning för att hon ville få uppmärksamhet för hon hade någonting att säga om miljön och miljöförstöring. Jag gjorde liksom lite olika skisser hur det här skulle kunna se ut och inspirerat då av is och isflak och glaciärer och sådär. Och så testade vi liksom den här lilla boleron då, hur hög den var. Och så mätte vi och då kanske den var alldeles för hög här. Ja, men då var ju tvungen att ta ner allting en del. Och så, där. Så här ser det ut. Så att göra ett sånt här plagg för varje ändring så måste jag ju verkligen börja sätta mig vid skissbordet och så rita om hela mönstret. Och sen vika det igen, sätta ihop det och så testar vi. Ja, men liksom så här och sen en liten blick mot kameran så var Alice klar för omslag för vad det nu var för tidning. Vad som är speciellt med Nobelmiddagen är ju att det är en sån otroligt traditionell liksom tillställning och det är, man har verkligen världens ögon på sig och då pratar vi om alla i alla samhällsklasser, alla länder. Det är så otroligt många som är liksom intresserade och titta på det här och det sänds ju liksom på tv och sådär. Så att det här är ju extremt viktigt liksom tillfälle att kunna få synas. Hon var nöjd? Hon var jättenöjd. Hon var både mätt och ont i fötterna av att ha dansat så mycket. Plus att hon fick det hon ville ha. Hon ville ha uppmärksamhet. Och det fick hon verkligen. Hej! Hej! Emily, berätta om kreationen. Ja! Vi har haft ett projekt i skolan där vi har tolkat Nobelpriserna. Det heter Nobel Creations, det här projektet. Vi har tolkat medicinpriset och vi har väl framför allt fokuserat på att visa händelseförloppet av hepatit C. Ja. Så vi har ju en väldigt röd klänning som du ser och det är ju för att symbolisera blodet och det är där viruset sprids genom blod. Det sprids i kroppen och sätter sig på levern. Så vi har jobbat ganska mycket med formen av en lever som man kanske kan tyda när man ser den framifrån. Och sen med de här vecken som ska symbolisera blodet som sprider sig. Precis som den här sprider sig runt klänningen så sprider sig blodet i kroppen. Hur långt kan man gå? Ni jobbar ju också med ganska känsliga saker som blod och Det är ju en känslig fråga. Så hur mycket kan man göra utan att det blir för teaterkläder? Liksom? Vart går gränsen mellan med konst och mode och mode och utklädningskläder? Alltså, det är ju en fråga väldigt, som vi ställde oss väldigt mycket under den här processen. Vi ville inte att det skulle bli geggigt och otäckt. Liksom, utan att det ändå skulle bli något som var intressant att kolla på och som man kunde se det vi ville förmedla. Jag tvivlar ju hela tiden på, jag tänker, kommer folk skratta när Alice kommer ut? Mm. Alltså det är ju den, man vill ju ändå att det ska finnas en värdighet. Och folk ska liksom vara nästan, vad vackert. Eller liksom, folk ska känna saker. Tycker du att det är lätt? Nej, men det är aldrig lätt. Nej. Det är liksom att klä en kropp, det är det svåraste man kan göra. Just när man gör kläder för röda mattor. Eller för specifika event så är man ju så rädd att man ska liksom upprepa någon annans saker. För många gånger så får man referenser, så här såg den och den personen nu. För ibland så är ju tillfället så otroligt starkt. Att det liksom, just där och då så fanns det en lucka till att folk var nyfikna på just den här siluetten. Idag så är ju Nobelfesten en stor fest med tusentals gäster och en genomtänkt tematik. Den är liksom ett helhetskonstverk i sig. När festen skapades så var den mycket mindre. Det var ett par hundra personer som träffades och åt middag tillsammans. Men trots att det inte kanske var lika genomtänkt så fanns det ett stort medialt intresse. Och det här valde Nobelstiftelsen att framåt 70- och 80-talet fånga upp. Och man tänkte sig då att man skulle modernisera festen.
Det gjorde man på ett antal sätt. Dels så på prisutdelningen flyttade man upp kungen som tidigare hade suttit ner i publiken upp på scenen. Och själva festen, där gjorde man de stora förändringarna. Man tog inspiration från barocken och 1600-talets storslagna festmåltider där en middag kunde vara som en stort teaterstycke nästan. Det här gjorde man då genom att skapa underhållning som integrerades i middagen och middagsserveringen. Man moderniserade maten så att den också blev ett kreativt inslag. Och 1991 nåddes kulmen på den här utvecklingen i det stora 90-årsjubileet, och då skapades Nobelservisen som är på ett väldigt tydligt sätt ramar in den här festtematiken. Och det här, att middagen ska vara storslagen, att allt ska fungera och att det dessutom ska vara trevligt, det kräver en hel del arbete. Och det är det som vår utställning bland annat handlar om. Jag vill att man ska känna att det här är en utställning som är en hyllning till Nobelfesten, som är festernas fest och en av världens största och mest uppmärksammade fester. Jag vill också att man ska känna den kreativitet och exakthet och noggrannhet som ligger bakom arbetet att göra den här festen. Och jag vill också passa på att hylla alla de som sitter framför tv-apparaterna och tittar på en 4 timmars lång direktsändning från både prisuppdelningen och festen, och är del, lika stor del av festen som de som är med på festen. Alla som inblandade i den här festen gör ju sitt yttersta för att det ska bli perfekt på den här kvällen. Ja, Sven Isaksson gjorde ju en mycket intensiv insats när han var kock 2016. Ja, jag gjorde ju ett potatisbakverk, en pitivé, och där jag tyckte att jag skulle snitta alla de här 1500 bakverken själv. Det tog mig 2 dagar och en natt. Men nu ändå, när man tänker tillbaka på det, så var det liksom galen grej att göra, men det är ingenting som jag ångrar. Det är inte bara arrangörerna som är kreativa den här kvällen, utan gästerna kan också hjälpa till för att skapa god stämning, eller hur? Som Maj-Britt Moser gjorde, som fick Nobelpriset för det mönster som skapas i hjärnans GPS. Och det broderades på hennes klänning här i pärlor och olika stenar. Så hon gick alltså klädd i sitt Nobelpris på festen. Här är ett annat exempel. För några år sedan så använde kronprinsessan Victoria sin mammas klänning som drottningen hade haft på Nobelfesten 1995. Den valde Victoria att använda för att lyfta behovet av återbruk av kläder. Den här festen ordnas ju inte bara för de som är på plats, utan det finns väldigt många andra som också är bjudna, eller hur? Och det är väl det som är det mest fantastiska, tycker jag, med Nobelfesten. Det är att den firas på så många ställen runt om i landet. Det har blivit en tradition för många att sitta framför tvn, duka upp lite extra festligt, hälla upp kanske lite bubbel i glaset. Men det firas också på äldreboenden, på förskolor, skolor. Man äter fina, speciella Nobelluncher. Och alla vill vara med och alla känner sig bjudna till festen genom de här tv-sändningarna. Utställningen om Nobelfesten står här på museet och bara väntar på er. Redan nu kan ni ta del av museet via sociala kanaler och lyssna gärna på vår podd Idéer som förändrar världen, där jag träffar olika experter som berättar mer om Nobelpriset. Jag kan särskilt rekommendera avsnittet då måltidsforskaren Rickard Tellström berättar om Nobelmiddagar genom tiderna. Tack för att ni har tittat ikväll, och jag hoppas att vi ses snart.